Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Idag står vi här i Roblox. Och ni kanske ser att det är lite annorlunda. Det är därför vi är i mitt egna spel som jag har gjort här på Roblox. Så det spelet heter Tower of Block. Och det går ut på att man ska komma till slutet för att få ett pris. Här kan man bli en Amogus. Och sen resetter man bara för att få sin vanliga avatar. Men nu tycker jag att vi går till själva obbyn. Så vi börjar här med en liten stege. Sen är det som en obby bara. Och här är några twistade plattor. Här är någon zigzag-grej. Och här är det några till plattor. Och nu kommer vi till en lite svårare. Nu ska man hoppa på några metallgrejer. Och sen när man är här uppe så kan man inte nudda lasen. Men hörni, jag kan ge er en hemlighet. Man kan faktiskt gå på den här. Okej, bra. Okej, säg inte till någon. Ja, här blir det lite svårare. Här ska man hoppa på de här. Så där, nu klarar jag det. Och sen kommer man upp här. Och då får man ett pris. Men det kommer komma fler banor till spelet. Och massa andra grejer. Så gå in och spela det. Jag lämnar en länk i beskrivningen. Så ses vi nästa video. Hej då!